Undrar vilka kommer... som kommer vara i lag nu, för nu är det 4-3. Ja, det märks. Jag tror jag inte kommer vara med. Men nej, Simon var inte med oss. Inte alls heller. Yes, nej, jag är med. Jag är med Hallis. Jag är med Hallis. Jag och Simon och Hallis, jag tror vi är med. Jag och Hallis och Willy. Hallis, har du fixat du då? Vadå? Du vet vad jag pratar om. Startat. Ja. GG. Ja. Det är ju fan regnat. Hörru, skojar du med mig? Låt mig visa er mina skills. Visa skills. Oj! Jo. Så ska det se ut. Jag känner inte igen den här bilden. Det är fullsta på här. Vad gör du, Billy? Wow! Jag landar på det. Oh shit, de kommer. Ta hand om dem där bak, Simon. Gonzales flygandes. Kom, nu ska vi vinna där. Åh nej, åkt ut! Vad gör ni? Ni stänger in mig, jag tänkte backa bakåt. Hopp. Ja. Oh shit! Okay. Alltså det är omöjligt när man säger många, då är det jättesvårt. Det här var billigt. Ännu svårare om det är två till. Det här var billigt. Han täckte. Alltså jag skulle backa bak så kom han och täckte den vägen. Ja, men jag vet inte vem är meningen. Jaha. Men fortfarande. Sluta med ljudet. Ja, jag vet. Jag gjorde fel. Ja. Oh, jag måste sluta med YouTube-drift, fan. Ja, man slutar. Han blev ju bannad. Vem blev bannad? Han skapade en annan kanal som inte var med B2. Ja, men jag skulle inte heller vilja få. Vem? Han gjorde reklam för Twitch. Vadå? Nej, han blev visst. Han blev visst. Nej, han blev visst. Alltså, någon startade upp en kanal som vidare. Ja, och sen fick han en strike. Alltså, du sa nu så nej, han fick... Exakt. Alltså, men ni snackar om? Ja, exakt det här är som Hampus gör, så jag blir arg på honom. Han lyssnar inte. Exakt. Ja, Hampus pratar ju inte ens. Oh fuck! Just jag mutar honom. Snackar Hampus? Med? Nej, nej. Mm. Vi har mutat honom. Nu ska vi göra det. Han inte tänka så långt. Nej! Oh shit. Du fick en lite dåligare start, så du. Hörru, jag ligger framför dig. Nu ska vi dubbil. Kolla. Jag kommer med superbilen. Okej. Jag tappade det här. Nej. Bra, vad fan? Buggies! Du ska inte putta på mig, bara så du vet. Vad? Vi missade en annan. Vad är det? Bra. Nej, det var dåligt. Hej, Sari. Erik, kör. Men vadå kör? Du puttar i mig. Ja! Yes! GG. Jag gillar att han vill ranka vinna, så blir han så jävla överhypad. Jag är inte van med att vinna buggis. Han är van med att vara en loser, det är inte hans. Nej! Jag älskar Suarez, han krokar in i det och sen bara kör. Ja, jag fattar inte alls. Fan vad smart. Jag vet. Jag tror fan jag hade kunnat... Vem kommer vinna? Bilen, får vi bland med Ragnar? Eller bil? Nej, vi kommer förlora. De fick oss. Nej, vi börjar med de svarta. Alltså, om de aldrig kommer i mål så har vi vunnit. Varför har vi med? Grabbar, skydda mig nu. Nej, det handlar inte om det. Alles, kom här! Jag är här. Tänk så att du ligger bakom, typ, så att ni kan skydda. Det är inte viktigt att vinna, det vet jag. Jävlar vad det laggade här. Ja, roligt är det viktigaste man kan ha. Ja, vinna kan jag annars.
Man kan vinna på vanliga race också. Jag ser på jag tycker det är jävla roligt. Men tyst buggis! Men jag ligger lite för mycket bakåt just nu. Bra Simon! Men bilen är så jävla. Jag är lite själv. Jag var bara lite snäll. Gå förbi, gå förbi. Oj! Hörru, du får inte lukta på mig uppe. Buggis, vi tar detta nu. Nej. Kom ihåg det, sa du. Ja, ska försöka. Nu är jag här, bitches. Okay. Alltså. Nej! Simon, tog bort dem! Bra. Kom igen, Simon, kör! Bra. Basta Simon! Vad är Simon då? Ni tror ni kan ta oss, ha? Bra där Simon, gå där bakom dig. Gör 6-6, för de försöker stänga in dig. Hej då! Yeah! Nej! Ja. Nej, vet du vad? Jo! Exakt! Vem är som mig? Ingen vill! Och de skrattar inte åt dig, de skrattar åt Felix var det, så ja. Oh shit, det där gjorde jag fel. Kom igen! Otrev! Simon, det är lugnt, jag ska få bort dem. Som jag gjorde nyss. Ja, du ja. Ta bort han, varför sätter jag på radion nu? Alltså grabbar, kom och hjälp mig lite grann, de är skitstörande. Kör ut! Nu har vi vunnit! Men... Willy eller vem det var åkte bara härifrån? Ja, men det var Willy. Jag såg att vi skulle förlora. Nej Willy, du vet om du hade puttat bort den där, då hade vi klarat oss. Snälla, så han är så dum! Willy, kör inte iväg hela tiden, du är fel, alltså... Det går ju inte att klara det då. Du bara kör iväg i onödan. Men Simon, du sa om jag hade krockat in dem, det hade bara... Ja, och Will hade hjälpt till lite grann, då hade vi klarat oss. Han åkte bara härifrån. Så är det, så håll tyst. Jag kommer muta dig nästa gång. Så där garva som jävla fiskmås. Varje gång vi kör det här så bråkar alltid någon. Så är det, du skrattar som en fiskmås. Kan det vara för att varje gång jag är med någon... Med någon så är alltid jag med Simon och en dum person. Och den ja du, det kan jag hålla med om. Det är alltid någon som ragear, alltså så här. När man är nära, alltså när man är nära på att åka ut eller något, när det inte är när beslutet, då är det alltid någon som åker ifrån. Felix? Ja, det är mitt namn. Willy, nu får du sluta åka ifrån. Nej, alltså sluta! Ska du säga så till min vilja? Vad gör du? Vadå jag gör? Det var ju fucking nissen krocken med as och så var flög. Nej, skynt ifrån dig. Felix, skynd dig från dig själv. Vad säger han? Tack Felix. Nej, det är inte alls värt. Felix, sluta gå på mig hela tiden. Jo, för det är smart, alltså. Du är största hotet här. Och sen han. Nej, jävla billig pinne. Jag har fina färger på era bil. Jag är med dig. Hjälp mig, bra buggis, du hjälpte mig. Tack så mycket. Men akta Willy, på inte bromsa framför mig. Ah! Den var bra. Nu är du tillbaka efter 3 år, Hampus. Men ja, Felix, seriöst, det är skitstörande, du bara går på mig. Det var ingen roll av vad du har gjort, och du behöver säga. Där har vi väl nästan klart. Bra Simon! Men va? Yes. Vad gör du? Ville tänkte åka därifrån igen. What the fuck? Nej! Jo, du backar! Jag är så glad, du kunde han backa också! Alltså... Jag har fått sin kör på honom, för helvete! Jag har fått en sopa i laget! Trillen versus zombie, från stream hela bråket! Du pratar med den dialekten ni pratar där uppe! Nej, alltså, zombie han är så äcklig alltså! Zombie jag hatar! Han är fett cool alltså! De vi har hotat, han leker ju roligt. Han har så mycket märkeskläder.
Nej men jag gillar. Ja, det är med, jämfört med dig så är som är så fattig. Nej. Jag själv märker så eller så. Ja. Vadå? Det går ju fan. Ja, jag tänkte precis säga det. Bara Adidas. Adidas och Nike. Vad gör han? Det är en bra Nike SQ. Jag kan inte slipstreama på den. Alltså. Men alltså, du kan ju svänga åt sidan. Vill ha du och Elmer någon släktskap? What? Det låter som att ni har typ samma röst alltså. Exakt, exakt. Ah, nej, nu kan det. Åh, alla åkte ut! Willy, håll full gas. Alla åkte ut. Vilket namn gillar ni mest? Skojar ni? Åkte alla ut i mitt lag? Japp. Jag får ta ut två, du åkte en själv. Ja, nej. Jag fick punka och sladdade ner. Punka? Du kan inte få punka på den. Jo. Åh, kunde man det? Det visste inte jag. Jag var så het så liksom så den smälldes bara. De är bakom er och jag är längst bak. Vi kommer inte klara det här. Om du tänker så klart vi inte kommer klara det. Satsa lite grann. Nej, han vill inte avhjuta den fan. Suarez, skärp! Åh, tack Halles. Eller Simon menar jag. Oj, oj, oj. Det är där. Åka, det är bara en bil. Då tar ut den bästa. Där. Varför tar du inte bara ut Willy? Som är den viktigaste att ta ut. Kör nu. Bra fråga. Ja, jag vet. Annars hade jag inte ställt den. Men tappa inte sladden nu. Alldeles, det var inte bättre att lycka nästa gång alldeles där. Alltså du ser att vi håller på att skydda där fint. Bättre lyckas nästa gång, han ligger i slag för dig. Nej, inte så mycket. Jo. Men han försökte knuffa ut mig. Ja, inte ovanligt, men just jag ska bli prejad hela tiden. Där, åk, jag stoppar honom. Målet är framme här nu, ja, nu game over. Nej. Åk. Backa. Åk, Willy, åk, gasa bara, gå backa. Backa inte, gasa bara framåt. Ja, men jag försöker. Ni är för backen. Bra. Ja, bra, du ligger. Du borde backa, backa, säger jag, backa. Bra. Bra, framåt nu, fram. Backa. Oj, vad smått. Alex, du kör under mig, Ben, jag kunde inte göra. Jag har försökt att du, wow. Nej. Jag blir intryckt av två stycken svarta, sen kommer du, kör under mig. Nej, vadå? Får du två stycken svarta? Jag körde ut två av dem. Exakt. Det var en svart och jag kom under det så du kunde gå över. Wow. Det var bara en svart bil, nej, inte två. Nej, för du kom under mina bakdäck så jag inte kunde. Ja, exakt. Wow. Du kör på oss. Det är sjukt. Jag tycker synd om det. Jag tycker synd om mitt lag, för nu får Buggis åka bilen. Buggis, du har inte gjort någonting för ditt lag. Snacka inte. Ja, visst. Jo, han har suttit där och peppat oss liksom, och varit helt tyst. Och du ser att det är så full. Ha, vad roligt det var. Ja, och din danska dialekt är inte heller så jävla fin. Olle menar! Ej, Soares, vad gör du alltså? Du gjorde så illa på mig. Oj, det var fan. Det var bubbling. Oj, sorry. Jag gillar att deras lag gillar att förstöra för sig själva. Jag vet. Vad är dumma? Du gör ju inte något. Nej, men jag är väl en del av mitt egna lag, eller? Ja, det är inte faktiskt Felix-teamet. Vad tror du då? Ja, men han har ut eller borta. Men kör! Sväng! Det är så. Bra! Vill du? Du kan inte röra honom, alltså. Han är min. Vad gör ni? Han är min kille. Det är ganska svårt. Hallå, grabbar, det är ganska svårt. Vad gör du? Han är inne mot vägen. Där, jag fick in han. Bro. Vad gör han? Han kunde gasa hur mycket han ville. Men det gjorde jag. Hallå, nu måste vi vinna om ifall vi ska vinna hela grejen. Hoppas han är kört. Nej, det är fem runder. Det är 3-3 nu. Aha. Det är fem runder. Nej, aha. Fyra. Om vi vinner nu den här, då kommer vi också vinna blocker. Det ser jag på mig att vi ska blocka dem.
Nej, men om vi vinner den här, då vinner vi hela skiten. Nej. Eller? Jo. Eller är det först till... Inte om jag är här. Eller är det först till fem? Alltså den som vinner? Nej. Det är först till fem. Ja, ah, okej, okay, då är det... Ja, ni har tre wins, hör jag. Måste vi vinna tre? Ja, ni också tre. Vem kör? Vi behöver vinna tre stycken på något yes. nu. Let's go. Alltså, vad var det där? Fast Ville, du ska inte säga någonting. När ni vinner så hajpar du sett mycket. Ja, eller nej. Det var det är ganska svårt. Det är ganska svårt. Willy! Vad gör du? Willy, alltså, du får putta Simon. Det är helt okej, alltså. Alla kan misstag. Simon och Bob gasar. Ja, jag gas bara. Till exempel, Buggis föräldrar föddes han. Håll er bakom mig. Ja, inte längre. Hallå, vad gör du, Ville? Varför åker du bort från Simon? Jag tog ut. Ja, men varför har du något svar till allting? Sluta. Oh my god. Yes. Tyst, Felix. Tack så mycket, Ville. Tack så mycket, Ville. Jag skulle bara ta alltså, ut jag kan säga att allt det där var tack vare Ville, alltså. Jag vet. Vad var mina teammates någonstans? Nej, men kolla, jag alla de tre klockade in mig och sen Willy sitter och hjälp oss. Willy, jag vet inte vad du gjorde, men jag tittar bak så körde inte du dit du skulle köra. Det var kille, då svängde jag ut och jag träffas bak sig också. Nej, vänta Willy, du körde in i en bakdel, jag började spinna och sen började du så här, alltså du typ så här, din kontroll dog känns det som och du bara stod helt stilla. Nej. Nej. Jag tycker det är svårt. Så är det, tänk om vi vinner den här nu så vinner vi allt på en gång, så förstör inte. Vem är det som kör? Jag. Åh nej, det här kommer bli svårt. Nej, det är lätt för Felix. Men Buggy, seriöst, vad gör du? Du har tydligen körkort. Japp. Ja, Buggy! Ja! Ja! Nej, om vi förlorar nu så är det tack vare Buggis. Jag läste dig. Alla tre. Så. Vad händer? Det var fötter. Hahaha. Vad säger du? Så har det skärpt dig. Skärp er. Skärp er. Det var jag själv. Oj. Åh, tack så mycket Simon. Är det precis Felix? Låka. Nu är livet. Vad fan hade stick från Felix? Men du skulle inte putta innan, då åker jag in mot vattnet, alltså. Det fattar inte han. Jag tror du skulle... Nej. Timo, vad gör du? Det var Willy. Så jag såg hur Willy... Mot kanten. Ja. Nej, vad gör vi? Jag undrar också vad ni gör, alltså. Ej, alltså, så är det! Så är det! Ej, alltså, hur fan ska jag kunna köra när du förstår vägen? Och sen låter du Simon ställa sig där. Vad bra. Tack, Sares. Nej! Nu måste vi vinna, annars vinner de. Eller? Nej, om vi vinner den här. Då måste vi vinna. Okej, men jag får inte blåra. Det är bara för att komma långt. Du har bra defender som skyddar dig, men du själv kör ifrån mig när jag var fast. Jag håller med dig. Egentligen, alltså Willy, han kan lika väl stå AFK för han tjänar lika mycket pengar. Han behöver egentligen inte göra någonting. Jag är inte så idiotisk. Nej, men du är lika dålig som en människa som står i AFK. Men du är så dum att du kör ifrån när vi kan... Alltså komma vidare. Okej, ni hade kunnat vinna då. Oj, förlåt.
Oh, det var alla knäck. Skjuta på någon av oss. Nej. Bra där, Willy. Bra där, Willy. Bra. Vart ska du Suarez? Jag ska mitt jobb. Hallå, jag omringar av svarta bilar. Åh, alldeles. Jag ber om ursäkt, det där var riktigt mitt spel alltså. Alltså på riktigt. Nej, det här ska inte hända. Det här får inte hända. Men, vad hände, Simon? Ja du, vad hände där? Jag luktade under bilen. Jag luktar på dig. Luktade jag? Luktade av jag? Backa! Luktade av jag ska få mamma då. Backa. Jag känner att han blir lite mobbad. Backa, framåt! Bra, framåt! Men vad gör du? Vad gör du? Backa! Backa, din idiot! Backa! Ja, det där gick ju jävligt bra. Backa, sa jag till dig! Vad gör du? Backa, Backa, varför skrattar du? För vi förlorade, vi vann inte! Så jävla smart! Wow, så jävla smart! Oj. Vad för jävla smart?